Och titta där, där kommer en till. Tillträde. Coolt. Inte fan tänkte jag på det, men jag går ju där på fan 2 liter vatten. Kanske inte hade behövt det. Jag måste byta sida här, vet du. Det börjar bli för blött. Och här ser det ut att vara lite stig. Men nu börjar det bli tungt igen. Så går ju det här chipsmacket. Är det Svansjön? Måste det vara. Det innebär att jag behöver vara på rätt spår. Ja, det här är ju Svansjön då. Jag klättrat ytterligare en bit upp på fjället. Lite bättre vi. Ja, det borde ju vara här uppe någonstans så. Brofjällskön. Finnas guld. Här också. Nu ska jag försöka skopa ur lite och ta med mig ner. Ska fan göra så. Jag ska upp det där då. Jag hittar en liten behållare som man kunde sikta ut lite. Kul att titta när man kommer ner. Vad tror ni? Är vi uppe nu eller? Nej. Kommer nya horisonter hela tiden. Jag undrar hur högt det är nu. 4 kilometer har gått hela vägen. Det kan inte vara så långt kvar nu. Där nere ser man faktiskt. Det här måste vara Tällnässjön där. Åh gud, det här var ju häftigt alltså. Det här var ju riktigt jäkla ballt. Det här var nog det ballaste jag varit med om, tror jag. Åtminstone är det topp 10. Herregud, vad schysst. Vilken belöning. När man kämpar sig upp och så kommer man till något sånt här ställe. Det är fantastiskt ju. Varför börjar man inte med det här när man var 20 för? Ha? Otroligt. Otroligt vad dum man är alltså. När man verkligen orkar hålla på så här, då gör man annat. Kanske sjön är bakom den här kullen där då? Jag tror fan det där var en fisk alltså. Jajamän, och du då? Jag har ju skrämt den. Är det här sjön? Nej, jag ser ån. Eller är det sjön man ser? Ja, där är han ju. Titta. Jag trodde den var där.
Där är den. Bra jobbat för den. Vad glad jag blev. Men hur tar man sig dit ens en gång? Kan ju inte gå åt det hållet, då sjunker man ju. Oj, oj, där var det djupt. Det var jävligt djupt. Ja, ja, nu har man blöt om vänsterfoten, men det är ju lugnt. Sånt skit man i. Jag undrar alltså, vart man ska gå. Ja, jag får ta den omvägen. Det här är väl blött, jajamän. Ja, det blir en liten omväg. Nästa gång ska jag ta med mig en kåsa också. Jag ska ta mig till kompisstenen där. Där ska jag ta en liten drickapaus tror jag. Här kanske det bor en räv. Och det gäller ju att hushålla på resurserna när man är uppe vildmarken, och då får man ju dricka sitt eget urin åtminstone 2 gånger. Sen ska man nog kasta bort det. Men än så länge så smakar det inte så mycket. Nu ska jag gå runt åt det hållet, så får man försöka gå ner och fiska där det går. Det ser ut att vara bättre på motsatta sidan. Här ser det väldigt svampigt ut. Men på bortsidan, om vinden håller sig så här, så är det väl lättast att fiska därifrån antar jag. För att då har man vinden i ryggen åtminstone. Och sen bortsidan, då har man vinden på vänstra axeln. Så det är också ganska, det är fördelaktigt för flugfiskare. Den här sidan ser dålig ut rent för markförhållanden och för vinden just nu i alla fall. Vi får se. Det ska bli kul.